Ja, nu börjar det ta sig grytan. Inga många minuter kvar nu för det här är färdigt inte. Nå, vad händer sen då när det har smält klart? Sen när det här har smält så kommer vi alltså hälla det i en bakform. Så när man har sockerkaka och inte en personlig favorit dock. För lite smör, men man kan ha grädda till den. Det funkar hyfsat, vispgrädda och lite allt möjligt med. Det är gott det här. Ja, nu börjar det ta sig här i grytan. Kanske vi ska ta och gå över till bänken igen och fixa formen. Ja, då har vi ju tagit hit det smälta spöret. Jag rekommenderar ju då att man hemma låter den stå en timme på bänken innan man häller det i bakformen, för det blir ju ganska varmt när man stoppar det i frysen. De här ångorna vill ju smälta iskristaller i frysen, så att det blir ju det smälter ju och så fryser det, blir ett lager med is i botten. Och det vill man ju undvika i frysen, för då måste man ju frosta ur den och det är lite onödigt för en tårta. Så rör om lite här så att det hålls ett jämnt skikt. Det kan ju bli lite klumpar annars, det är fult när man har det på matbordet hemma. Man vill ju att det ska se lite snyggt ut. Så då låter vi den här stå en timme. Sen sätter vi det i en form. Under tiden så vispar vi lite grädda. Jaha Göte, då var det dags för grädden. Jo, vi tar den här åländska gräddan som jag pratade om tidigare. En liter har jag tagit här nu. Jag tar inte hela litern dock i det här i skålen här nu, för att jag vill spara lite som en lite fin design på tårtan där på slutet. Så. Hur mycket är det vi talar om nu? Jag försöker uppskatta här nu att jag sätter 9 deciliter i här och behåller 1 deciliter. Nu. Ungefär 1 deciliter kvar i tätran. Man kan ju använda mått. Men jag känner att den här är ju sån här rätt som jag lagar kanske en gång i veckan. Så jag försöker att inte... Eller försöker och försöker inte, men jag har vid det här laget lärt mig att uppskatta 9 deciliter grädda. Ja, men då börjar vi vispa det här. Det kommer ju att ta en stund där. Det är ganska mycket grädda, men förhoppningsvis så blir den klar. Skvätta lite här, kanske flytta den lite längre hit då, så flytta på gräddan här tätran. Hur mycket fett är det i den här gräddan? Ja, det är ju det fördelen vet jag inte, men OCA-gräddan, den här har väl en 3,8% fetthalt. Det är ju motsvarar väl kanske 1,5 eller 2% mer än vanlig OSA lättmjölk. Så den blir ju lite, men det ska ju vara fett i grädda, det är, ska vara fett i maten. Det är bra för barnen också, att man ska inte vara rädd för att ge fett åt barnen. Det är mycket om det där i skriverier och det här i tidningarna nu för tiden, att det ska inga vara något fett i maten, skolmaten ska fan inga vara fett heller. Men det tycker jag bara är pallerede. Det ska vara ordentligt, men de är växande ålder. Vispar här, det är bara ett och så snabbt. Jaha Göte, det börjar närma sig slutskede nu. Jo, vi har vispa gräddan klar här. Perfekt, nästan stenhård, det är bra. Sen har jag gjort en, det här är bra för er som inte har sprutpåsar hemma till gräddan. Att ni tar en plastpåse, tar ni en lite konformad grej, silvertejp runt här, hål i hörnet, så har ni en färdig sprutpåse. Jag ska bara visa det där i dagens program, för det det är många som har frågat mig tidigare hur dyra påsar onödigt att skaffa. Ja, den här har vi förberett igår. Färdig nu. Ser väldigt god ut. Jo, faktiskt, det är den här gula smaken av smaken, sa jag, men det menar ju färgen såklart. Av smöret som gör den här så
god. Läcker helt enkelt. Läcker, jo. Ja. Så den här tar vi. Vänder upp som ner. På en, den här fina brickan har jag då. Och så snurrar vi lite på den och bankar. Ja, efter lite om och men så har vi fått ut vår smörbotten här. Ska vi ta lite grädda på den här. Vi kör först med den ökända slickepotten. Tar vi lite ordentlig grädda här. Få ta och rengöra formen efteråt lite. Det vart lite. Vart lite mycket där. Ett fint lager. Kan vi göra något lite färdigt här då. Ser riktigt god ut den där. Kan vi inte ta och äta den nu direkt? Nej, vi ska nog vänta på våra gäster här innan vi börjar. Ja, just det. Gotta oss, som de säger. Jag börjar nog ta så där här där, slipsen upp och följa i gräddan där. Gräddan. Så det här i sista klicken här, så ska det nog gå lätt att fixa en fin kant runt det här. Så tar man några varv så här, så ser det riktigt, blir det en jämn kant runt. Kartar upp det lite. Jättebra det här ser det. Ja, men nu har vi ju den här kanten i princip klar här nu. Nu ska vi börja på ovansidan